Mikrofonen. Nu ska vi få upp exempel från Västra Götaland. Så nu ber jag en lång radda människor komma upp på scen. Karin Stenlund, välkommen upp på scen. Petra Bossom, Anna-Karin Schön, Joakim Lundman, SSPA, Fredrik Grund, Bygås 2020. Tobias Kullingsjö, är du här? Andreas Eriksson, Fredrik Norén, Fredrik Högberg, Peter Eriksson. Ställ er på en lång rad här nu. And I'm gonna end with you, Nick. So come up on stage. I'm gonna speak English to you. And he will also explain what we're gonna eat today. But nu gör ni misstaget som man alltid gör och står långt bak på scen. Kliv fram, var stolta, trilla inte ner. Står där på en rad. Jag kommer nu att ta tid. Nu får ni ge varandra plats. Kan ni... Ja, det går. Det får gå det här. Det här är mångfald. Det är så här mycket som sker. Allt från att laga mat på Bigås i köket nere i restaurangen här nere till jättestora projekt. Och jag börjar med, nu får ni säga vad ni heter. Men Peter, jag börjar med dig. Och nu har du en minut. Trevligt. Jag tänker att prata om politisk kommunikation och kommunala etableringssatsningar på 60 sekunder. Jag brukar prata om ett begrepp som snarare heter cirkulär pedagogik. För när man är politiker så är det inte alltid det går hem och prata ekonomi alltid. Jag tror att i Trollhättan så vet alla sjuåringar hur man sorterar för att vinna biogas. Däremot vet inte alla 42-åringar detta. Så här kommer pedagogiken in. Nummer två är att när vi tittar på etableringar i kommunerna så kommer avfallet ha en avgörande roll. Hur tar man hand om det här framöver? Till exempel så hade vi en fiskindustri som funderade på hur ska man etablera sig. Och då tittar man på avfallet. Vi kunde inte lösa detta då, men vi kan lösa det i framtiden, tror jag. Tack. Jag kommer då fråga Borås samma fråga sen. Vem var först med bigas för fordon i Sverige? Trollhättan. Okej, vi går över till nästa. Karin Stenlund, Fibros kommunalförbund, ja. Och massa projekt. Ja, jättespännande. Ett av våra spännande projekt heter Hela gröna vägen. Då har vi slagit oss samman med norrmännen, för de har mycket att lära oss och vi har kanske lite grann att lära dem. Jag tar ett exempel, hur himla viktigt det är att tota ihop politiken med företagen. För det här med biogas handlar om affärsnytta och därmed också skattepengar tillbaka till vård, omsorg och skola. Vi lät våra borgmästare, här var en av de oppositionspolitikerna också, träffa tre jätteduktiga företag. Det ledde fram till att nu nästa år kommer vi att gå från att ha 6 stycken biogastankstationer i Fyrbodal, där vi har 300 000 invånare. Vi kommer att ha 12 tankstationer. Och det var tack vare ett sånt möte mellan politiken och företagen. Det är jätteviktigt. Fantastiskt. Fredrik. Ja, Fredrik Grund, Biogas 2020. Jätteprojekt. Jag gör några få nedslag i resultatet. Vi är också Sverige, Norge, Danmark projekt. 34 parter. Och bland annat så har vi en fantastisk omvärldsbevakning. Vi har ett kunskapsutbyte och ett forskarbrev som finns på hemsidan. Vi har RISE, SLO och VGR som jobbar tillsammans med en småskalig uppgradering av rågas genom askfilter som har ett jättebra resultat. Vi har varit delaktig i en del av de här tankstationerna, varit hjälpt till med vissa delar där. I Bengtsfors, Mellerud, Tresta Center och Dals E bland annat. Missar någon där? Stora framsteg har också skett i ett starta och driva nätverk. Vi har Oslofjord, vi har ett par i Halland, vi har ett nationellt i Danmark. Vi har inom processteknikstöd med HV och Högskolan Väst och biogasexperter hjälpt ett 20-tal biogasanläggningar bland annat. Och vi har en jättestor konferens på gång. Många av er var ju med i Trollhättan. Nästa är i Skive 8 och 9 november. Glöm inte att anmäla er till den. Jättebra. Tobias, nästa från min hemkommun. Tobias Kullensjö heter jag, ordförande för Vårgårda Herrljunga Biogas. Vi är 20 lantbrukare som rötar våra restprodukter, kogödsel, grisgödsel, hönsgödsel, slaktavfall och matavfall. Jag pratar helst ifrån mitt lantbruksperspektiv där vi har 300 mjölkkor, ekologisk produktion. Och vi ser redan efter 3 år här nu, dels hur fantastiskt det är att vi kan producera ett fossilfritt bränsle utav vår gödsel. Den gödsel vi får tillbaka processade från vår biogasanläggning ser vi redan här nu på en 3-årsperiod att vi kan, våra konventionella kollegor kan minska deras handelsgödsel och vi som kör ekologiskt kan på ett helt annat sätt och med en annan precision gödsla våra grödor med det vi får tillbaka.
Och det kommer bidra till minskad kväveurlakning, ökade skördar, en trevligare närmiljö och ett bördigare lantbruk. Och till och med era, dina kollegor i projektet som också är lantbrukare är överraskade att den var så bra som gödsel, det hade jag ingen aning om, säger de. Ja, men så är det. Så är det. Jättebra. Petra Bossom. Petra Olsson Eon. Vi följer just nu den fantastiska utvecklingen av vår nya biogasbasprodukt som har tagit plats istället för biogas 50. I biogasbas så garanterar vi kunden 70% biogas minst. Vi har en ambition om att ligga markant mycket högre än så. Biogasbas lever vid sidan om vår biogas 100-produkt, men eftersom gapet mellan vår tidigare standardprodukt och biogas 100 nu har minskat så har vi också kunnat minska påslaget för denna med en hel krona per kilo. I samband med introduktionen av biogasbas så introducerade vi också knappval på stationen. Så att ni som inte redan har ett biogas 100-avtal får idag frågan vid varje tankning om ni önskar tanka biogasbas. Och då vara 70% fossilfria eller om ni vill tanka biogas 100. Jättebra. Joakim, kör. Tack. Joakim Lundman ska jag säga. SSPA. Vi jobbar med beslutsstöd till sjöfart och sjöfartsfrågor och tittar just nu i en studie för färjerederiets räkning på att konvertera färjorna på Hönöleden, Sveriges största färjeled, till biogas som ett alternativ för att ställa om och minska koldioxidutsläppen från färjerederiets sida. Vi kommer att höra mer om sjöfart i eftermiddag, men Jukka sa ju att alla fartyg kommer att gå på gas i framtiden, men kommer det gå snabbt nu eller? Vi får väl se lite grann. Alltså, färjerederiet har ju möjlighet att köra med lina och sladd i princip. Så det finns ju alla varianter. Men det blir ju mix, det tror jag som Jukka sa. Ja, ju längre sträcka desto bättre gör LNG eller biogasen. Ulrika Frick, jag ska säga att vi hade tre hannor som skulle vara med i panelen. Alla tre hannorna är förkylda. Är det någon som heter Hanna här som har kommit eller är alla hannor förkylda idag? Jag är här. Åh, ja, det är klart du är här. Hanna är ju här. Ulrika, kollektivtrafik, berätta. Har biogasen en roll där? Absolut. Ulrika Frick heter jag då, som fick hoppa in istället för Hanna från Västtrafik. Jag är ordförande i kollektivtrafiknämnden i Västra Götalandsregionen. Vi har ju länge haft ett mål om att vi ska ha en fossilfri fordonsflotta. Nu ligger vi på över 90% i dem så att vi toppar våra målsättningar när det gäller det. Och självklart så är biogasen en del av det. Har länge varit så. Vårt viktigaste arbete nu är nog också, som vi hörde i presentationen, är att skapa de där långsiktiga förutsättningarna. Var passar biogasen bäst någonstans i våran region, i våra fordon? Det jobbar vi med nu och gärna ihop med näringslivet så att vi får ännu större potential för att jobba vidare med de frågorna. Och också jobbar vi ju brett inom det här programmet som Hanna visade kring hållbara transporter där vi samverkar med miljönämnden och regionutvecklingsnämnden främst i vår region. Tack. Fredrik. Oj, redan igång? Ja. Oj, oj, oj. Du har förlorat. Det måste ju vara så tre och en halv sekund. Det måste ju vara Göteborg som var först med biogasbilar. Det bestämde ju Göran och Volvo för länge sedan att vi skulle ha gasbilar i stan. Det var bussarna, ja. Och bilar. Göteborgs stad är ju såklart en massa saker. Från att eventuellt under en kortare period har haft ett minskat fokus och vill väl nu befästa den positionen som vi har. Framförallt då det gäller stadens egen fordonflotta. Där det nu är väldigt tydligt att minst hälften av våra fordon i staden, lätta och personbilar, ska vara gasfordon. Alla andra ska såklart vara miljöfordon, men en annan sak. Utöver detta så har vi på miljöförvaltningen, det jag jobbar tillsammans med Göteborg Energi, försökt smyga igång i alla fall ett litet nätverk. Så vi börjar att tala med varandra lite mera igen. Efter en period då vi kanske har haft mycket att göra var och en på sin kammare. Så att... Till det, förutom det här nätverket då och en befäst position hur många bilar vi ska ha i staden, så håller vi även på med en åtgärdsutredning. Bra. Som antagligen kommer att falla ut en del på biogasdelen. Jättebra. Och Göteborg gjorde väldigt mycket på bussarna. Göran Johansson ställde hårda krav. Men jag undrar om inte det var Trollhättan eller Borås som var först. Vem var först? Var det dem eller var det ni? Anna-Karin? Borås, självklart. Vi har ju samlat in matavfall längst, tror jag, i alla fall från hushållen. Det är vi väldigt duktiga på. Och vi producerar fortfarande gas av matavfall och från slam och vårt reningsverk. Vi står ju du då inför en utmaning. Vi kan väl säga att vi är mellan två jobb kanske. Vi har förlorat vår största kund, bussarna i stan.
Vi har ingen leverans till dem överhuvudtaget längre nu, så att det är lite tufft just nu för oss. Men vi får ju se det som en utmaning, det gör man ju när man står mellan två jobb. Så att vi jobbar på med förbehandling och tittar på den vägen kanske. Vi får se. Och ni har fått mycket alltså inspiration nu från Finland. Och man blir ju lite avundsjuk när man lyssnar på dem som är lite långt eller lite längre norrut i regionen då. Men vi tar med oss det. Ja, det är bra. Ta nya tag. Anders, kungens medalj, var det ni eller Trollhättan som fick den 96 någonting? 94 fick vi. 94. Jag. Ja, just det. Ja, vi firar ju 21 år i år med det, och Trollhättan var först med att ha hela kedjan. Både produktion, uppgradering och fordon igång. Då, så var det. Så att, där slår vi fast det. Jag håller med Peter, han var först och vi kommer in här. Så. Vad gör vi då? Vi har varit med i 21 år för att ta lite energi på biogas och gassidan. Och vi ser väl framför oss att vi ska vara med de nästa 20 åren också. Då. Så vi gör en nysatsning. Man pratar klimatlivet. Vi kommer bygga en tankstation i Vänersborgs kommun för tunga fordon och för personbilar. Vi samarbetar, vi tror på att samarbete kommer att vara nyckel för framtiden, så vi samarbetar med BRC. Så vi är en del i att man bygger 4 tankstationer i Fyrbodal. Jättekul. Satsar mycket på marknaden. Och då kommer ju nästa problem som en liten aktör. Då kommer vi, vi försöker ju hålla oss, vi har bra miljöval på vår gas, försöker hålla oss över 90% då. Ökar marknaden för oss så kommer vi få problem. Så då får vi också satsa på produktion. Så det blir nästa. Ta hand om vårt matavfall och kanske mer gödsel och tror vi att den vägen kommer ju lösa det. Härligt. Borås hjälper oss där också. Det är bra. Och produktion, då kan man gå till havs eller hur är det man kan göra? Kan man göra. Jag ska ge er en minut teater om en dag i en biogasproducents liv. Ljust bruna sjöpungar dras upp i ett tjockt flöde från havet och ner i avvattningens stora tratt. I andra ändan pumpas det ut i säckar, plaff, plaff, plaff. Efter arbetsdagen släpper vi ut från odlingen och styr in mot Vallhamn. Vid kajen står Janne med lastbilen redo och vi tippar snart över skörden. Gårdagens skörd på 12 ton är redan lastat och vi drar söderut. Framme vid Eons anläggning i Falkenberg luktar det land och jordbruk. Jonas möter mig med siffrorna från förra rötningsomgången. Allt väl, siffrorna ser bra ut, full fart i gasproduktionen och då kör vi hårt. Jag kontrar med att våra 230 ton från demonstrationsanläggningen knappt märks i deras produktion. Det är april ute. Egentligen borde jag ta med mig biogödsel hem till rabatterna, men inte denna gång. Vi har ju skördat upp 700 kilo kväve och 72 kilo fosfor på kort tid. Thank you, Energimyndigheten och Kick. Tankarna snurrar. Skanfjords nya båt kan skörda 40 ton per dag och med ökad bandhastighet så kan vi klara det. Och makro alltså odlingen. Och när kommer kväveersättningen? Och samtidigt i Djupvik kluckar ejdrarna och en segelbåt har lagt till för natten. Det doftar hav och nygrillad fisk över vattnet. Jag tror nästa års reklamfilm är gjord. Jag avbröt inte det här. Det var strålande. Nick, I don't know how much you caught about this, but we are doing this conference as one of the really environmental hotel chains in Sweden. You are cooking on biogas. The food we're going to eat, the vegetarian food, is on biogas. So tell us, and you're going to speak English because yeah, that I hope is that's easier okay for with you. I'm sure you'll talk and understand English. My name is Nick. I am the sous chef here at the Banquet Kitchen. Here at the Clarion Post, we serve over 100,000 people food every year. So it's quite a lot of food. We have 3 different kitchens. We strive to use ecological and sustainable food all the time. We also are really trying to dispose of all waste responsibility. And of course, we are using, like you said, biogas in all our kitchens. And your food today is going to be cooked with biogas. We have prepared for you a vegetarian and a very healthy lunch. So I hope you're all very hungry. It's going to be chickpea burgers with lentil salads, lots of different vegetables, and goat cheese and honey cream. So I better go and make sure everything's ready for you guys, if you're hungry.